gäng och den kan komma upp lite sent säkert. Och klockan är ungefär snart 7:30. Eller ja, lite innan 8. Och ifall ni tycker att vänta att om man är trött säga fysiskt då också. Och det är därför jag sitter så med min kulle och stänger och så här. För jag som jag nu kände jag kunde i alla fall finna lite mer så att och jag sitter inte vid mitt sminkbord här när men jag ska ändå snart äta tror jag. Jo. Jag ska snart äta så att men vet du, idag på min skola så hade vi så här fotbollsturnering har vi så här varje år. Och den 12 februari just nu som vi har den. Men vi har den på ja, den 12 mars. Jag menar 12 februari som sagt. Och ja. Jag var med. Ja, om man ser så här, de är min knas. De gillar inte så här för många just nu, eller för många i alla fall. För jag vill inte att de ska vinna så. Att, och jag ska inte behöva vara någon annan så bara, så utan igen. Men jag kan, vi bespänna i alla fall 5 matcher så att vi vann en. En oavgjort tror jag. Vänta, nu vad tänker jag. Jo, en vann vi. En ned oavgjort så 1-1. Sen vänta, nu har jag tror jag vi finner runt 3-2 sista. Jag vet inte, alltså jag kan inte vilja tänka. Men i alla fall, nu skrev ni själv med Sportnovo och sådär. Så att vi får se hur många videos det blir. Antingen 2 eller 3 stycken eller något sånt. Så att, väldigt bra så här. Alltså. Oj, jag har inte. Men. Och för något är du in i det. Sent och sent, men jag kom hem och hade varit trött och varm. Men jag duschade inte för jag tänkte bara, ja, duschade faktiskt igår kväll. Det är därför jag tycker att jag gnade sig inte bara. Fashionista. Okej, fashionista. Och jag har faktiskt med. Jag gjorde ju ögonblick. Precis innan jag skulle sätta igång. Då gjorde jag. Tvinnade jag i min ögonblick. För jag vill ha så att det inte sitter. Så jag inte sitter. Men jag får se. Ni ser mig. Fantastiska väg här. Den där gjorde jag sist. Ni vill ha det. Och den finns på att köpa på IKEA. Den där och den där. Inte den där grinken men där tavlan. Och så finns det en tavla lite på andra sidan. Ja. Ingen brusche. Om ni säger jag får en kvar. Om ni så är jag. På väg av det här då. Så ifall ni undrar vad det är då. Annars så jag kunde inte ihåg vilken dag jag, det var nog den här extra videon uppdaterad mera. Så finns det min kangonis hänger det.
jättelänge. Så. Jag vet inte. Nu. Okej. Det var inte. Nej, men jag har inte så himla mycket att berätta igen. Utan jag har liksom bara tagit det lugnt och så. Och den tredje är en tisdag, en torsdag för mig. Men nu är det. Jag vet inte. Okej. Nej, nu är du själv. Precis. Jag vet. Men jag måste vinna ut mig. Jag kommer vinna ut mig till Simon. För imorgon är det med någon. Då är ju Peter. Hon kom på Eurovision Song Contest 2020, jag måste säga 2003, men jag menar 2013. Då var de ju i Sverige. Dö. Nej, men då var de inte. Och vet du, då var hon är som gjort för Finland. Ja, Finland är hon som sjöng då. Men brännsnäng en timme. Krista Sigfrid. Först vet jag inte bara, vem är det där? Och sen kollade jag så att då, jag bara, det är någon som har varit med, var med i sån så att åh, jag tänkte inte fan, nej. Jag håller på min tog hela tiden, jag vet inte. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Och min hand är lite, ni kanske hör, jag vet inte om ni hör, men den är inte som på fingrarna idag. Och då sa jag bara, kom igen och sådär, så att, ja, men, ja. Nu säger jag att jag har ätit för två gånger om det är längre video då. Men jag har typ gått 800 minuter typ av video. Bara suttit och gjort ingenting typ. Bara gjort mig länge bara. Ni ser kanske att de ser väldigt så här mörka ut. Så bara, fast för mig ser de inte så mörka ut. Det kanske är för att inte mig till den bara. Så känner jag rosa något. Och idag ska jag kunna på sport och på funga på fortet som är vid 8 tror jag. Och då kommer jag skavlan också. Men jag brukar tycka att det är väldigt tråkigt. Bara om det är så här intressant person typ. En gång då var ju PewDiePie med. Då frågade jag det. Sen kunde jag, alltså jag kom på mig. Jag bara, kan inte Peter klinga in? Så. Och när den var där och lite andra personer. Men jag tror jag borde. Alltså jag typ, sen jag kom hem har jag länkat min säng. Jag vet, I'm the best one. Vi syns imorgon. Och jag minns. Jag såg det i, var ni i söndags. Så att. Jag ska. Men vi syns i alla fall. På. Imorgon. jag försöker inte göra så att ni ser på kvällarna. Eller sen på kvällarna. Jag kanske filmar det med nå. Jag vet inte, men vi får se. Japp, är du då? Jag ska
men ni får i alla fall prenumerera om ni inte gör det. Och prenumerera ska ni göra med också gnar, om det är gnar. Tillsammans ska ni göra ge gnar. Sådär. Och så att men jag skriver ändå det här i beskrivningen. Så att jag ska men och jag skriver om fin gå in på min Instagram och kan ni gå in där nere. Jag skriver det där i beskrivningen så att ni vet det. Så att men vi ses i nästa video och med oss imorgon. Vi får se hur när den kommer ut. Någon gång under dagen i alla fall. Vi får se om det är morgon, kväll eller så. Okej, jag ska snuta babblänge. Så vi syns i nästa video. Så hej då!